Mario Kart 8 Deluxe. Ja. Finns ju nu till Nintendo Switch. Mm. Mario Kart 8 Deluxe alltså. Så det är mycket godis. Det är... Vad är skillnaden med Deluxen då och de gamla Mario Kart, jo, som är expert? Deluxen så har du alla DLC-banor och karaktärer per automatik. Mm. Men stora skillnader jämfört med Mario Kart 8. Det är fortfarande ett hur bra spel som helst. Och i och med att de har bestämt sig för att... du får spela som min son. Vi har inte fixat någon Mi-gubbe till dig än. Nej, jo, jag har en, men den använder vi aldrig. Nej, för den är inte uppe där. Nej, tråkigt. Jo, mm. Det är ju det här att de har styrt upp Battle Mode. Ja. Som var, ja, käpprätt åt helvete, skitdåligt. Oj då, i vanliga Mario Kart. Men nu är det roligt igen. Mm. Du har ju inte... spelat Battle Mode? Nej, inte det här ju. Nej. Så det är lite, ja, du hakar på nu helt enkelt. Ja. För nu är det ju olika då spellägen vi ska göra helt enkelt. Ja. Mm. Vi väljer den här banan. Oj, vad många det var. Vi gick online nu alltså. Ja. Gjorde vi, och jag ska säga good luck till allihopa. För att vara lite trevlig och snäll så där. Det var inte jag. Ja, nu får vi se vad det blir för spelläge då. Mm. Det vet inte jag än. Det slumpas. Spännande. För det finns fyra eller fem olika spellägen. Så det här är ju liksom spelare då över hela världen. Ja, jag tog regionalt nu så det är Europa. Aha. Typ. Ah, ja, ah, okej, okay. Coolt. Så nu ska vi se, då ska jag snabbt tala om för dig vad du ska göra. Ja. Så att du vet. Mm. Fransmän, tyskar, Österrike, två från Spanien. En italienare också. Ja, det har vi. Nu ska vi se, det är Shine Thief. Nu ska du åka, nu är det en som har den här shinen. Det är en sol typ, stjärna. Och den ska man ha. Har man den i 20 sekunder. Okej. Okay. Har man den 20 sekunder, då vinner man. Och du ser ju på kartan vart den är någonstans. Oj, jag åker åt fel håll. Ser du det? Jag åker åt fel håll. Då ska man försöka... Jag ska följa den här bilen med solen. Ja, precis. Oj. För där är det ju en tjomme som har den nu. Då. Och den vill vi ha, helt enkelt. Men jag fattar inte, är den bakåt eller var åker jag då? Ja. Det är lite oklart va? Jag fattar försöker... inte. Fan! Inte så lätt att hitta heller. När man inte har kört så mycket. Nej. Oj, oj, oj. Jag vet inte. Men jag fattar inte liksom. Nu är den bakom mig. Nu är det någon annan som har tagit den. Oj, oj, oj. Nej, nu tog Nobis den också. Men är det Battle? Oj, Battle som var... Jag har ju spelat några andra. Nej! Där var det ju! Men var det du då? Jag fattar ingenting. Jag är helt off the radar. Kolla, jag är helt off. Varför är jag helt ensam här? Kolla, nu kommer jag möta er. Ja, men det är bra. Du tar stjärnan. Men nej, nu har svängt den. Var är stjärnan? Var är stjärnan? Jävlar. Kör fel! Där är ju stjärnan. Alla är efter stjärnan. Nu är jag på rätt spår. Ja. Bra. Mickey leder. Ja. Och fan, har han en i 4 sekunder till så har han... Nej! Ah! Gissa jag som har den! Gissa jag som är har det den! Det är jag som har den! Var är du? Det är jag som har den! Nu har jag åkt bort från dig. Var är du? Det är jag som har den! Men jag ser ju inte. Det är jag som har den! Jag vill ju vinna! Jag vill ju vinna! Jag vill ju kunna vinna! Kunde jag aldrig tro. 10 sekunder kvar. Nej! Oj. Fan! Nej, vad fan! Ge mig det! Gud, vad svårt. Och nu är det kaos. Vad fan är det någonstans? Patrik från Frankrike har en.
Var det är Patrik från Frankrike? Nu är jag någon helt annan. Nej men gud, det är ju två likadana såna här. Men vad fan? Nu ser jag ingenting. Nej, inte jag heller. Men du, det är ju två svarta Josh. Hur ska jag veta vart jag är? Men du, fan! Vart är jag? Oh. Vart är jag? Där är du. Jag kom sist. Ja, jag kom på tredje plats. Nej, det är massa som har sexor. Ja, fan också. Såg du att jag hade den? Nej, för jag tyckte det här var jättesvårt. Men jag hade den. Ja. Jag hade den. Jag hade den i min hand. Sjukt nära. Nu röstar vi på Battle Course 1. För det finns helt nya battlebanor också. Mm. I vanliga Mario Kart 8, då var det de befintliga banorna som man körde race på. Man hade ballonger, va? Jo, precis. Ja. Nu tänker du på gamla Mario Kart. Men jag säger ju det, jag har inte spelat... Det kommer vi komma nu också. Balloon Battle. Då ska du liksom bara skjuta sönder ballongerna på alla andra. Ja, precis. Det och så finns, jag är kul. Ja, och det finns två sådana olika. För det finns en när man bara får bomber också. Det är det enda du får som vapen. Så det är helt galet. Men det kommer vi ju förmodligen se alldeles strax. Mm. Mm. Fan, jag hade den. Ja, men nära skjuter ingen har det, som jag brukar säga. Nej, men fan, jag hade den ändå. Det känns bra. Jag är fan glad. Men hur vet man vem som får den först liksom? Vad är det för det? Ja, men den är ju någonstans på banan, så måste man åka dit så fort som möjligt. Ja, jag kan inte det här med att följa kartor. Jag var totalt sämst på... Vad heter det? Orientering. Du vet inte ens vad det heter. Vad heter det nu igen? Men jag vill inte vara Landon hela tiden. Nej, men vi får ju se till att styra så du har en Mii på den här konsolen. Det har ju inte du. Det kan vi göra sen efter den här. Ja. Nu ska vi samla pengar. Mm. Det är det enda man ska göra. Så många pengar som möjligt. Bäh! Så åkte jag förbi den. Ja. Eller, jag har sagt det. Ja, du sa ja, vad snällt, tack. Så dålig är jag väl inte. Det är jämnt. Är det kartor till de här pengarna också? För fan! Jag... Och skjuter de en, då förlorar man pengarna. Vad fan. Jag har exakt noll pengar. Du då? En. Jag hittar inga pengar. Nej, inte jag heller. Där, en peng. Jippe, en. Fan. Ja, nu är jag uppkört. Var fan tog pengen vägen? Vad gör bumerangen, undrar jag. Jag har ju skjutit flera stycken. Det händer inte ett skit. Fan! Du måste träffa. Jag har en peng. Du också. Gud vad bra med. Ja. Det är ju sjukt han som lever. Men vadå kan man... Fan! Vem var det som sköt mig? Nu tappar jag alla. Det kan ha varit jag. Jävel! Jag vet inte, det är inte säkert. Ja, nu är det. Jag har exakt noll pengar. Nu får jag en. Oj! Fyra. Vadå fyra? Pengar. Hur kunde du få fyra pengar? Vart hittar du alla pengar? Och nu försvann den mitt framför näsan på mig, min peng. Jag hade faktiskt vill jag... Fan, det är en minut kvar. Oh, nu tog jag någon annans. Fan, nu har jag ju fan sex stycken. Inte för att jag tror att jag leder på det, men... Ja, det har bara tre. Nej! Fan. Nej! Åh! Fan, jag är fast i ett jävla hörn här också. Skitspel.
Kolla den där jäveln. Jävla Link. 2. Jag fick 2 poäng i alla fall. Mm. Det är alltid något. Lur. Ja, ja. Ja. Vad är det? Vad är det? Nej, ingenting. Du tittar på mig så konstigt. Jag hade 3. Woohoo town. Woohoo. Varför kan inte jag prata? Så. Jag vill också prata. Du kan inte. Varför inte då? För att det är bara jag. Alltid bara du. Jag tror det. Du får testa den här och trycka på den där knappen uppåt. Du kan säga något. Mm, nu ska vi se vad det här blir för spelläge då. Ja. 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 The course has been selected. Den här banan är galen. Jaha. På månen. Nej. Jo. Helt tokigt är det. Prolongo ser väldigt märklig ut. Prolongo, ja. Han mår lite dåligt. Ja, nu är Shine Thief igen. En till sån. Ja. Kör vi. Fan. Kommer du ihåg förra gången när jag hade den? Mm. Tror du det? Jävlar som åker in i den här tiden. Så lång du. Fan, håller han på att vinna på en gång. Nej. Men åh! Där var den ju. Ja. Sluta göra mig illa då för fan! Jävlar. Är det du som håller på att dumma den mot mig? Nej. Var tog den vägen någonstans? Där! Fan! Hur kunde det vara slut redan? För att jag hade den så pass länge. Det var skit också. Ja. Mm. Nu kör vi en till då. Mm. Hoppas vi får en balloon battle nu. Mm. För som jag har förstått det så verkar det som att det liksom blir det blir liksom random vad det blir. Det är bara battle man är online och sen är det olika. Det verkar inte som att man kan gå in och välja. Jag vill bara spela balloon battle. Nej. Nej. Jag tror det i alla fall. Ja. Ja. Jag vet inte. Nej, men nu fick vi ju samma som vi hade gjort en annan gång. Så att den verkar ju liksom inte gå runt. Nej. Det hade ju varit kul. Mm. Men ja. Tar väldigt lång tid det här mellansnacket, ja, måste jag säga. Ja, då kan vi säga så här. Let's go! Säger jag. Nu pruttade du. Hörde du det? Ja. Okej, det var ju tvinning. Hoppas inte att ni lyssnare, tittare hörde det. Nej. Det var en sån här mjukis. Mjukis? Let's go, säger alla. Jag har tryckt redan. Ah, okay. Vad är en mjukis? Nu kommer en som en solbriller också. Vart? Ja, där. Oh, vi får ta och fixa en mi till dig direkt. Ja, tack. Jag kan fan inte spela som Landon hela tiden. Nej. Ta hans poäng, kraken. Nej, nu blev det sann thief igen. Jag undrar om det beror på vilken bana det är, kanske. Jag ska ha bestämt att jag ska ta den som har no name i France. Mm. Det här tyckte jag var skittråkigt. Ja. Men jag hade den första gången. Men Ludde, det är ingen som bryr sig vad du hade första gången. Det är liksom get over it, som jag brukar säga. Där är den, jag tar den! Kolla, jag tog den! Nej, jag missar den! Fan! Den. Är det någon som har tagit den? Ja. Jag var ju skitnära att ha den. Och nu åker jag åt fel håll.
Har du något tips på hur man styr bra liksom? Det är kontrollfråga. Varför då? Det är en kontrollfråga. Mm. Du som Mr. I have played Mario Kart since I was 12. Här händer det grejer. Ge mig den! Ge mig den! Du tror att det hjälper att hon får skrika? Ge mig den, ge mig den, ge mig den. Du tror att det är en bomb på mig själv. Fan! Det är den, jag tar den! Fan! Är du nära igen? Ja! Ge mig! Var är den? Där är den! Ett spel är slut redan. Ja, det är den. Kolla, där är den! Där är den! Mario Kart 8 Deluxe. Mm. Nu har, jag säger det här i quick-titeln också. Det här är det optimala Mario Kart. Det är det bästa Mario Kart ever. Jag instämmer. Ja. Mm.